Snart er jorden under. Grymt. Känns som det går under, Jonte? Ja. Hur känns det att jorden kommer gå under? Skrämmande. Men inte främmande. Nej. Det är inte säkert. Vad klockan är med? 39 står den här. 39. 59. 59. Så du sätter på larmet? Vi är redan vid 7. När jorden väl ska. Jonte, har du några sista ord på detta? På detta vi kallar jorden? Att planera att man har fler ord att säga. Har du? Tänker du rickrolla hela undergången? Ja. Så du tänker typ vinna över the game alltså? Ja, ungefär. Oj. Vem är det som har gått under snart? Okej, kolla ut här sen när den händer. Jag tycker att flaggorna vajar ovanligt mycket. Vad tror ni? Jag vet min klocka, 15 sekunder. Kolla, ja, det är en fisk. 15 sekunder kvar. Såg du den? Varför går den? Det är 28 sekunder över, såg det. Kör! Alarmet! Sound alarm! Det har redan varit. Nej, men... Missar du det? Nej, John tar tiden. Den klockan är fel. Ja, jag förstår. Fan, klockan är just nu. Nu! Ja, kolla, båten flyr där borta. Ja. Det är bara fly. Jag hör ett alarm, det måste vara sant. Ja. Vart kommer det ifrån? Konstig underjordskakningar på kameran, så det ser ut som den går under. Vad gör ni? Jorden går under! Undergång! Nej, gör det inte! The end is near! The end is here! Ja, det här var ju en besvikelse. Det var en besvikelse, det är inget. För honom? Jaha. Ja, jag var ju. Jag tror alltid en bluff. Vad gör vi här? Varför är vi fortfarande kvar? Vi ska ju ha jordbävningar över hela jorden just nu. Ja. Jonte, vi är fortfarande kvar. Nej. Jonte, vi är fortfarande kvar. Vad säger du om detta? Vadå? Vi är fortfarande kvar. Ja, det är skönt. Det är skönt. Du var rädd där ett tag, va? Ja, dra en lättnad, en suck. Ja, nu dog sirenen. Nu dör jag för klippet också.